Hallå allesammans, David heter jag, det är torsdag och det är dags för ett nytt torsdagstips i Excel, kolla här! Har du en lista med olika namn så här, och så vill du ha ett nummer här bredvid, ja, då ska du inte sitta så här, 1, 2 och så, det där blir ju stökigt efter ett tag va, utan vad du kan göra då, har du lekt med den här antal v. hur många värden finns det i den här kolumnen? Och Så har vi minus ett, för vi har en rubrik, det vill säga det finns fyra saker här i nu va, skriver vi in då Charlotte här, så ser vi att vi får 5. Därför att vi tar antal värden, antal, hur många står det här i? Minus 1 för att det står namn i rubriken där va? Och Om vi slår in den här med sekvens, kolla här, då skapar vi en sekvens på nummer som är så många som siffran där. Boing! Då får vi 5. skriver vi in Staffan här, så får vi ut en till siffra, och skriver vi in Anna, så får vi en till och så kan vi hålla på så här, hela vägen ner till, till slutet av Excel-arket. det vill säga eh, 1 048 576 namn på din lista. Stort tack för att du har sett på det här, jag heter David Stavegård, glöm inte att besöka Stavegard.se, så ses vi nästa torsdag igen, precis som alltid, Hej då!